tjurig, men till slut fick vi i alla fall ordning på den. En sån buffeljägarfrukost. Ja. Buffelkött och pittipan. Det är bättre. Sticks underneath the wheels. Any kind of stick. Det är ju inte bra. Vad är det du ska hitta på nu då här? Nu ska vi öppna här Texan corn meat. Det är dagens delikatess. Jag känner redan doften nu. Katterna blir hungriga. Nej, men
Det ser ut som fina grejer. That. Kolla, en riktig biff. Mm. Det är som en oxfilé nästan. Nästan, leverpastej. Ja. Det blir nog bra. Vad har vi mer för grejer då? Vi har spaghetti, eller makaroner. Creamy cheese, pastasås. Mm. Svartpeppar. Italienska kryddor till och med. Ja, och vitlök har vi. Vitlök.